Lanseringen av bränslecellsladdaren Jack har försenats något. Vad beror det på? Jag har inga dramatiska saker förutom egna beslut från våran sida där vi velat öka funktionaliteten eller usabiliteten för slutkonsumenten och ta bort en del komponenter som vi har sett varit onödiga för just ISC-certifieringen. Det finns ingen anledning att ha en sämre produkt som kostar mer för slutkonsumenten än vad vi behöver. Och då har vi fattat det beslutet. Jack kommer att skeppas i slutet av Q1, början av Q2. Jag kan inte gå in och tala om exakt vilken vecka det är. Det beror på olika omständigheter, men det är den kommunikation vi har just nu. Hur ser prisbilden ut för Jack? Prisbilden för Jack handlar i första hand om vilken abonnemangskostnad som själva hårdvaran till laddaren kommer att ha. Och det kommer våra kunder att sätta. Så vi har ju då gått ut i marknaden, Tyskland, Sverige, USA och några andra marknader, har sagt att det är $4.9 per månad eller 49 kronor per månad i Sverige eller 4.9 euro då i Euroland. Och vad det handlar om egentligen, det är hur vi vill att operatören och slutkonsumenten ska uppfatta hur man köper den här produkten. Man lägger upp den på sitt abonnemang tillsammans med sin operatör. Och har egentligen ingenting med kortförsäljningen att göra eller priset på kort och så, utan det kommer att vara, varje operatör kommer att ha ett unikt erbjudande till sina kunder. Och vi försöker spegla det genom att då erbjuda en motsvarande avbetalningsplan helt enkelt. Däremot så i den svenska marknaden så kommer vi att och även den tyska marknaden kommer vi att erbjuda en möjlighet för kunderna att direkt köpa produkten, lägga upp den på en längre avbetalningsplan och så. Och det kommer finnas en del benefits för slutkonsument om de köper, hyr produkten. Till exempel, och det är inget löfte, men det skulle kunna innebära att de kan lösa in sina gamla jacks till kanske nya releaser eller dyligare om det kommer sådana. Serviceprogram och kanske kortprogram på olika sätt. Så låt oss återkomma i det, den frågan också, när våran första kund kommer ut till marknaden. Kan du berätta om de distributionspartner ni knutit till er under den senaste tiden? Ja, det är ju då amerikanska marknaden Mobilistic och vi har Do Dubai. Och börja med amerikanska marknaden så kände vi att vi inte kan gå ut i den amerikanska marknaden, möta de stora operatörerna som AT&T, Verizon, T-Mobile och så vidare själva med den besättning vi har. Vi är ju 15 personer, vi behöver anpassa oss till den kultur och det ganska intensiva arbete som behövs för att stödja, bygga och hjälpa en operatör att ta den här hela vägen ut till slutkonsument. Och det är inte vi riggade för, det är inte heller det som vi har satt upp bolaget för. Därför valde vi Mobilistic, för de har en bakgrund i telekomindustrin, goda relationer och är just specialister då på accessories. Do Dubai vill göra precis det som vi gör med vår svenska operatör, och det är att flytta in den här produkten i subscription flow helt enkelt. Det vill säga alla kunder som nu byter abonnemang, förnyar sitt abonnemang och får en ny telefon med en nedladdning, kommer också bli erbjuden en jack då, att börja prenumerera på den. Det är det som är egentligen vår affärsmodell. Och sen korten i sin tur, de kommer i just Do Dubais fall att säljas via butik eller skeppas via e-handel och så, precis som på alla andra marknader på normalt sätt. Resultatet i Q4 var tyngt av nedskrivningar. Vad avsåg dessa? Det avser powertrack-komponenter. Vi har ju powertracken till teknologin runt omkring den till försäljning. Och så det finns en del varulager komponenter helt enkelt. Vi återkommer i framtiden när så det påkallas att informera marknaden om status i den powertrack-frågan. Hur ser bolagets finanser ut? Vid årsskiftet så gick vi ut med en kassa på ungefär 40 miljoner kronor. Till det har det sedan efter under första kvartalet så har det kommit in först ett EU-bidrag på ungefär 4,5 miljoner kronor som förvisso kommer betalas ut under året när vi utvecklar en viss teknologi tillsammans med en europeisk partner till oss. Mycket bra. Och dessutom har vi då cirka 9 miljoner kronor kvar i den varant som vi satt ut i marknaden i december 2014.
Så att all in all, 9 miljoner på varanten, 4,5 från EU-bidraget och ungefär 40 i kassan. Så att jag tycker att finanserna ser hyggligt bra ut med tanke på att vi ändå har en produkt jack framme i marknaden för försäljning så småningom. Du är nyss hemkommen från Mobile World Congress i Barcelona. Vad är dina intryck från mässan? Ja, först och främst så har jag jobbat väldigt mycket med vår egen affär och produkt på mässan. Vi kan konstatera då att internationell media är fortsättningsvis otroligt intresserad av våran teknologi. Då. Vi har haft väldigt, väldigt bra intervjufrekvens över, ska jag tippa på, 80 intervjuer med tidningar, tv, radio. 200 publicerade intervjuer då. De sociala medierna, Uncountable tror jag. Intressant med BBC som gjorde en intervju. Jag tror första dygnet så hade den över 1 miljon impressions eller då visningar. Det var intressant. Så intresset från media är stort. Jag tycker att intresset från operatörssidan har varit väldigt stort också. Vilket vi också förstås förväntar oss. Men även ifrån OEM-sidan, det tycker jag nog lite nytt för 2016. Det började med CES i Las Vegas. Men att alla de stora mobiltillverkarna nu på riktigt har definierat att om man har ett problem med power gapet. Och utifrån det perspektivet så har vi haft väldigt mycket folk från alla de här olika typerna av tillverkare i olika former i montrarna. Och jag tippar på att ungefär 5000 personer har varit och tittat på demos eller varit förbi oss i montrarna under de här två ganska stora mässorna här i januari och februari.